Idag så är jag här med Elin och det är min syster. Och vi ska köra en sån här testa godisvideo, för ni vill ju ha det hela tiden, så därför får ni det. Och vi ska testa Justin Biebers favoritgodis. Det är inte jag som har sagt det, men det är det tydligen. Hershey's? Ja. Yeah. Ja, vad duktig du var ni. Det är cookies and cream. Jag vet inte vad det är. Det är väl någon choklad eller något. Det går ju inte där konstigt. Vi ska smaka gnau. Som är... Vad är det egentligen? Det är vit choklad. Eller är det banan? Det står bara att det är belgisk choklad. Det borde vara vit choklad då. Men det sitter ju så här konstiga bananer. Ja, sen ska vi ta... Gobstopper, som jag inte har någon aning. Och så ska vi ha lite peanut butter cookie dough bites. Sen ska vi testa cowtails. Och så är det chewy chocolate caramel with a cream center. Och lite Reese's. De har jag redan smakat, men Elin har inte gjort det, så därför har vi dem. Yes. Och jag vill att Elin ska smaka dem jag har över av de här, men vi får se. Alltså jag tror att de här, eller de här är de godaste. Jag tror också den här, eller den här, för den är ju någons favorit och då kan de inte vara äckliga. För förra gången var det där jag trodde de var godaste var skitäckligt. Jag tänkte vi börja med den där, konstiga. Och gnau. Gnau, banana. Banana. Vad är det de säger? Är det lugnt? Är det lugnt? Ja, det är skönt. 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 Förutom att det är godis, vad ska jag säga? Det är bara, det där måste vara godast. Jag bara, vad ska jag säga? Jag har inte sett det innan. Alltså jag fattar inte grejen med de här bananerna. Nej, inte heller. Var det andra då? Ja, men de är ju så annan konsistens då. Ja. Vad var det? Alltså jag tänkte att det kanske skulle vara sån här skum. Mm. Och så var det inte. Vad är det? Det är typ som hårt skum och sen är det som jättemjuk vit choklad. Det här är väl vanlig. Alltså vilken ful godis. Ska vi göra betyg eller inte? Bara sätta äckligt och gott. Vi kan göra betyg. 1-10. 1-10, då tycker jag 6. Eller 7. Alltså det var gott. Ja, den var faktiskt god. Jag skulle kunna äta mer. Jag skulle också kunna äta mer, men jag skulle kanske inte köpa det en gång till. Eller? Nej. Jo, om jag skulle ge bort den skulle jag köpa det. Bara den är så konstigt. Vi tar den här andra chokladen då. Mm. Eller jag vet inte om det är, men det känns som den här är god. Det är som så Oreo. Men jag håller på med dem, det som att säga. Smakar det inte typ? Det är typ Oreos, eller? Ja. Det ser ut som Oreos i en choklad. Eller alltså, i en annan form. Den här var goda. Fast det var så lyst. För man tänker här, när jag hörde om Oreos här första gången, då tänkte man att de skulle vara så här typ... Alltså, tjofsiga typ, men de är ganska torra. Det här är typ så som man trodde de skulle smaka första gången. Ja, men det här var godare. Mm. Det här var god. De här är typ så att man doppar en sån kaka i mjölk. Ja. Så då behöver man inte ha någon mjölk. Man får allt direkt. Då får man det som man egentligen vill ha. Ja. Dirr. Den här var asgod. Jag tycker typ 10. Ja, den var godare den där. Men jag tycker nog att vanlig choklad är godare, så den får 9 tror jag av mig. Men jag tror att det är bra. Cowtails, alltså ful förpackning. Man ska ju inte göra en förpackning som är brun. Det är inte tilltalet med en brun förpackning. Det ser inte gott ut. Åh, det är sån något vitt. Det ser ut nästan lite mögligt. Jag har ju datum på den här, vi måste kolla först. Ja, den ser ju helt. Tänk om det är. Ja, kolla om det är något datum. Här. 2016. Det är bra att den går så mögligt. Den kommer man inte väl att... Det är som de här typ vita korvarna som finns på Ica. Alltså jag skulle aldrig köpa den här om jag bara såg det här. Det känns som konsistensen är god.
Kanske. Lite såhär seg. Smakar redan nu. Det är askonstigt. Man tänkte att den skulle smaka lite såhär kolaaktigt när man såg på den. Vad stod den nu igen? Den var ganska smaklös. Chewy chocolate caramel. Det tog ett tag innan man kände with the choklad karamell smaken. I början, det tog ett tag innan den kom fram. Den smakar som någonting. Det smakar typ som kakdeg nästan. Mm. Men för mycket mjöl i. Ja, det var inte gott. Alltså är det mjöl det här? Tror jag inte. Den här smakar typ exakt som när man ska göra, när man gör sin egen chokladkola typ. Mm. Fast med typ. Man har gjort fel. Ja. Jo, men typ exakt så. Det smakar som man har gjort fel. Den här går som fastnar i hela. Jag köpte. Jag tycker ett. Ja, två. Ett tycker jag. Ja, en och en halv. Jag har hela den där. Jag ändrar mig till ett. Jag ändrar mig nästan till minus. Sour, vad säger man? Sour patch. Men de smakar så som man tror att de ska smaka. Mm. De smakar sin färg liksom. Blå var också god men det smakar inte så mycket. Gud då. Det är en smaskar godis liksom, ja, som barkater när man smaskar. Ja, det räcker typ. Det här var surt. Jag fick en sån här surchock. De var goda. Jag tänker typ 10, för det var så här perfekta surheten. Och det var inte särskilt konstigt. Fast om det är 10 skulle du vilja äta upp hela på en gång. Men nej, men... Jag tänker nog... 9,5 då. Jag tänker nog 8. Det var så poly. Ja, det ser ut som att det smakar som det. Den bara följs här typ. Chokladen var inte så jättegod fast. Det är chokladen som förstör. Nej. Den smakar konstigt. Det smakar inte riktigt jordnötssmör. Jag tror det här skulle vara godast. Det var inte 2,5. Den var jag. Nej. 3. Men vi tar det här som en av en för lösning. Of the jawbreaker that changes colors and flavor. Varför byter den färg när man tuggar på det? Eller måste vi ha dem här skit länge i munnen? Det står ju efter en halvtimme efter ett lilla. Jag tar en gul. Oj, jävlar vad hård den var. Jag stod. Tänk att den hade vritit tanden. Ja. Jag trodde den skulle vara så här lite mjuk. Men jag är inte så ju. Jag tänkte att det var jawbreaker, att den var så här seg och bara... Ja. Nej, men... Du skulle ta en toothbreaker. Ja. Ja, min... och nu är min orange. Min är rosa. Men den smakar skitligt. Det känns som att man... Typ sugen på sådana här kula man lekte med när man var liten. Ja. Men de var godare inuti än vad de var utanpå. Mm, så jag tror att man inte ska göra det till barn. De typ sätter i halsen och bryter tänderna. Jag ska smaka en gång. Alltså det går att tugga på den när man har sugit lite. Stenbarn. Smaka parfym. Vad kom det? Dräglar. Det gjorde typ det tror jag. Men kolla. Det gröna var inte gott, det var... Nu vill du bita. Det har gått in tid, men inte utomfattat. Smakar lite som piss. Mm. Är det någon snabbt? Ät inte den gröna, det smakar parfym. Mm. Det smakar som någon Victoria's Secret buggmist har spridit. Victoria's Secret? Ja. Det känns som att de inte blir farliga, för de var väldigt såhär... Ja. Alltså, hala, så känns smakar bra. Och typ dö. Ja, det var... Så kul att kolla på min bok. Vad görs det? Nej. Var det alkohol? Jag ska... Ja. Den var smaklös och den var typ ett. Jag började smaka den här själv för att jag har smakat den när jag är mätt. Jag är mätt. Vad rolig video var. Jag är mätt. Jag är mätt. Du måste smaka allt. Jag är redan... Ska den vara så här mjuk? Det vet jag inte. Det är ju lite varmt. Den här smakar jordnötssmör. Mm. Inte de här.
Och det är väldigt goda, fast de med vit choklad är mycket godare. Men som där är asgoda om man gör dem själv med Marabou. Det ska jag visa i en video förresten! De är god. Ja, de är goda. Kan du inte äta någon av de här nu? Så att du tar en utan att... Ja, men du tar en och blundar liksom. Bara bort det är de här ni vet Harry Potter som jag har gjort video på. Man kan få äckliga eller goda. Okej, okay, jag tar den här då. Men okay. Jag måste ha något spott. Men du kan ju spotta det här. Okej, okay. Häll upp en då. Ska jag titta på en då? Nej, jag gör inte det. Då är det dumt. Då avgörs det. Jag måste bara blanda lite. Okej, okay, jag bara häller fram vad som kommer för det. Så gör du inte. Det tar säkert mig fingret. Det gjorde jag inte. Jag vill bara se vad det är innan du äter det. Okej. Okay. Jag ser upp den för kameran. Ja, jag tror att jag kanske vet vad det är. Man kan inte känna vad lukten. Vad tror du? Du kan ju det blir så här, man... Du kan ju titta nu, du ser ju inte. Alltså trög. Jag vet inte, det känns som att man förväntar sig att det ska vara äckligt. Och då vet man inte ifall det är äckligt eller ifall man bara tror att det är äckligt. Nej. Men man brukar... Det här måste vara typ korv eller något. Ja, så det är typ smuts eller någonting, jag vet inte. Får jag lukta på det? Men det är ju med en drägg. Jag kan lukta ändå. Ja, det ser ju väldigt äckligt ut. Jag tror. Det är typ smuts. Alltså antingen, jag tror att det var... Alltså det var brun så det var något smuts. Det var äcklig. Alltså. Undrar vad det är för ingredienser liksom om du ska smaka typ smaka ruttet ägg. Oh. Och kräks. Jag vet inte om det är kräks i. Det är riktigt kräks. Någon har spytt och så här. Någon har spytt i smeten va? Det är inget. Tänk om det skulle vara så va? Ja. Men alltså jag undrar hur de har fått det. Hur framställer man typ en låtsas kräkssmak? Det är typ mask. Smaken går med mask. Om du inte vill smaka mask eller... Nej, eller... Okej, vi pratar om att det är dagens som smakar om det. Ja, försök att ge han mask det äckligaste. Uh-huh. Eller det, korv. Det är äckligare, det smakar inte på korv. Det smakar skit. Rutten korv. En Warheads Extreme Sour Hard Candy. Det är en sån där skit, så du har redan smakat av, men Elin får smaka en. Jag vet inte ens med, jag sitter så här. Okej. Så farligt med det. Man kan inte äta på tumspetsen. Men där... Säger man det så här. Gud, fy fan. Vad fan hände? Åh, det dreglade ner hela soffan. Fick du det sura till så här, du vet, man sätter i allt sånt där. Ja. Alltså. Åh, nu börjar gråta. Okej, okay, jag satt i halsen. Men då går det typ aldrig bara. Alltså. Men. Man såg inte att det gick ut. Tur. Åh, vad dålig jag var. Så sur var den inte. Men jag bara att jag satt i halsen. Jag satt och sa allt surt här bak. Så man bara... De fast. Det här är fan farligt. Jag har ätit dem. Gott. Ät inte den här. Alltså herregud, vad fan hände? Det har ju varit på mig. Alltså herregud.
Och du blir såhär. Men jag typ skrattar as mycket mer, typ som att jag tjuter och typ inte pratar. Som att jag typ stolgråter, men det gör jag inte. Det var kul. Alltså jag visste inte om jag skulle skratta eller bli orolig. Den var 10 av 10, den var skitgod. Lina typ bara, Jiri, vad gör du? Hörde jag att du inte höll på att dö för du skrattade ju. Alltså bara, men jag satte sig i halsen så att man, du vet, så att man inte kan andas typ. Så bara, så bara rann det drägget och såhär bara i handen på byxorna. Too much information. Too much censur. Alltså herregud. Okay. Det var jättegod. 10 av 10. Men jag tyckte inget av det här var godare än något svensk godis som man har smakat. Nej. Fast de här var typ, eller alltså inte godare än allt, men de här skulle jag ju alltså köpa någon gång. Men de där skulle man kunna gå och köpa. Ja, de här skulle jag köpa om det var lite större. Det är lite så här, det är mesigt med kvantitet. Ja. Det var lite ovart. Det här skulle jag skulle, det är bara det här jag skulle köpa. Och de här, för det har jag ju köpt. Mm. Man kommer lika gärna typ göra själv. Ja, det blir godare. Det är typ att ta jordnötssmör och ha lite choklad runt. Mm. Jag brukar göra det. Jag ska visa dig en video. När jag ska städa i köket. Mm. Hej. Vad händer det? Ja, folk frågar att när ska jag få sår en gång och då. Folk frågar bara, när gör du den där videon? För jag orkar inte städa. Nu kommer det fram. Ja. Eller så gör du en video när du städar köket. Det blir en händelse bara där. Nej, aldrig livet. Man vet inte vad man kan hitta. Nej, jag skojar. Nej, kommer fram både det ena och det andra. Och det här går inte heller typ. David är säkert han. Och han kan på. David är typ som grisar. Jag är helt svettig nu. Ja, men du behöver inte ha typ elementet på högsta volym eller vad man säger när det är sommar. Ja, alltså, det är för att 30 grader. Jag tror alltid att man ska frysa ihjäl. Annars. Då kan man ta på sig kläder. Men nu är jag så svettig. Ja, men man typ. Ja. Får se en armhåla när du ser ut där. Nej. Nej, du får inte se. Va? Ja, men det var allt. Men det var nog avslutas nu. Men det var allt för den här videon och ni kan ju gilla för fler videos med Elin. Alltså jag säger typ aldrig så. Gilla! Så är det ingen som gillar gärna. Vill ni inte ha videos med Elin kan ni ju ta tummen ner när jag skojar bara. Så får du bara sätta tummen ner. Jag bara. Alltså det är så himla konstigt att man kan ta tummen ner. Jag vet, det är typ dåligt. Det är som att man vill att man ska mobbas. Ja. Aj. Det gillar vi inte. Tummen ner. Nej. För det. Det gör vi tummen ner för. Ja. Ja, men skitsamma. Jag ska. Nu så slänger vi av så jag kan ta min byxor. Ni vill också göra det. Men det måste vi gå och ta av oss byxorna. Men. ja. Mm. Vi hörs och ses i nästa video. Puss hej. Jag skojar. Vad är det? Puss hej, yo. Det var en del nivå. Puss hej. Det var en annan. Puss hej. Alltså Lina. Jag kan ha lagt upp den. Puss hej. Vart varmt. Men en annan gång så att jag sa. En annan gång så att jag sa. Jag bara ja. Vad med puss hej då. YOLO, swag. Ja, det är det jag är ute efter. YOLO, måste testa snorkråka. YOLO. Gör det då. Gör det då. Bara YOLO, swag. YOLO. Nu ballar du ur lite här. Ja, jag kände det också. Jag tänkte säga det. Det ballar du. Ja, men vi hörs och ses i nästa video. Jag säger bara så. Just wanna say hey.